Ge mig 2 sekunder, jag behöver igen. Där funkar det. Utmärkt. Lucy är jävligt solid. Bulten är enklare att använda också. I och med att du måste inte vänta på att folk dör, utan du kan vara lite mer proaktiv. Jag har inte fattat vad hans ulti gör i och för sig. Jag hann aldrig kolla upp det, jag bara valde honom. Det är en fet HP barrier. Så du liksom, alla friends, alla allies i närheten av dig får typ 800 HP eller 1000 HP eller någonting. Som sen långsamt tickar neråt, men fortfarande. Det är liksom... Now arriving at Ilis. Det är rätt köttigt med HP. Så du ser liksom så här, om du ser bara holy shit incoming ulti liksom, då aktiverar du din ulti och sen så bara ja. Japp. Nej Tor, gör yes. Jag tror jag gör mig eftersom det är attack. Okej. Okay. Jag prövade mig tidigare idag och jag tyckte om henne. Ja, alltså... hatar jag bara. Jag tycker att jag skjuter henne. Och så ser man, oj, vänta nu här. Vad är det vi saknar? Vi saknar en tank. Ja. Jag vet. Och då har vi inga defensehealers. Nej, men plocka mig du, så plockar jag en tank. Nej, men jag har plockat mig. Ja. Fast saknar inte vi en healer då? Vi har en Mercy på laget. Okej, okay, så. World is worth fighting for. Så... Let's show them what we can do. Ja, precis. Plus att du är faktiskt ganska tankig. Mig är ganska tankig. Yes, jag har märkt det. Jag också. Alltså, det tar ett tag att vänja. Alltså, hela poängen med Overwatch är ju att man ska byta hjältar. Men det blir lite knepigt ibland. Eller så spammar man hela tiden. Det också. Men för mig så är det lite knepigt eftersom jag då hamnar med hjälp som jag bara har aning om vad de sysslar med. Nej! Fucked up! He was frozen today! Mm. Man måste säga det med mig. Är ju, det är liksom... Honom, och sen höger... Objektiv! Jag är död så att jag är på väg. All right. Vi men håller du bryser på någon och sen headshotar du dem med din right. Jag förstår att folk hatar den där icewallen. Den måste vara väldigt obnoxious i slutändan. Get ready, soldier. Alltså, mig funkar för mig. Ha! Pun intended, eller inte. Get ready. Mer eller mindre. So far, so good. Alltså... Att använda mig för att spärra av... Oj, det där var... Nu lockar min hook! Fan, den där sker sig. Jag vet inte... Ja, jag skulle placera det lite längre bak. Så, Red Rum är borta. Det var en... Oh! Jag kan fortfarande inte hantera Gandhi. Eller vad nu heter. Fortfarande inte. Jag har en jävla fryskastare och jag kan fortfarande inte hantera honom. Men jag fick Widowmaker i alla fall, så allt är något. Vad är Mace Ultimate förresten? För det är inte jag har kollat upp. Du slänger ut en grej som gör världens jävla AOE-frys. Okej. Okay. Tänk dig ungefär att du har Fungal Growth. Det är ungefär... Fungal Growth fast med is. Check. Yes, det är så OP du är. Då skickar vi upp den där då. Och där dog jag igen. De sprang rätt fort från den där bomben. Det är så här. Ja, just det. Vi hade svandrat med ett litet isblock också.
Det ser ut som att den skulle ta skiten när vi låg på 99% också. Den är också så här, om det finns andra muppar som... Jag går in först då, jag är modig. What? Jag fick Gendry. Och sen dog jag precis efter Mercy drog sin ultimate. Det var verkligen, verkligen bara surt. Jag hade hoppats på att kunna klara mig innan, men... Aj! Nu är jag bara slarvig, alltså. Vi ska se hur långt fram är ni andra. Jag är död igen. Jag var jätteslarvig. Everyone is counting on me. Tydligen så dog vår healer också, eller vår support. Så. Jag börjar undra om vi har tillräckligt mycket eldkraft, alltså. Det har vi. Så här, möjligen så kanske vi ska ha en till healer, men... What? Really? Really? Det verkar som att de lyckas vända det här i sista sekunden. Eller? That could have gone better. Ja, May sa precis that could have gone better. Jag får faktiskt hålla med May på den punkten. Jag ska se om jag inte kan komma fram i tid. Kanske rent av blockera dem. Snacka om jämma! Det kan vara att om du gör dig till en ispinne, om du är den sista kvar så kan du ispinna dig själv. Du menar på det där viset? Min ultimate gick precis iväg. Fan, vilken jämn match. Got him. Det där var verkligen GG. Ja, men det är inget... Spelet är inte över. Jag vet det, men det var ändå GG i alla fall. Och då menar jag det i form av good game. Jag har klagat väldigt mycket på att matcherna hittills inte har varit jämna, så... Man var ingen sida, ja. Det är och ganska den här matchen med... var väldigt jämn. Och det är också med... nya spelare så är det lite kämpigt. Ja. Att för matchmakingen, att liksom... Jo, men jag har ju också haft lite av ett problem att jag har ju faktiskt erfarenhet av Overwatch tidigare. Den här alfan och betan som på den här stället igen. Det kan vara så att jag byter till Pharaoh senare. Beroende på hur line-upen ser ut. What? Ja. Okej, så att jag kommer fram på sidan. Surprise-hookar deras healer. Surprise-hookar deras healer. Skjuter med min feta shotgun rätt i fejan på henne. Hon bara vänder sig om en sniper. Bastion! Tillbaks. Vår soldier verkar för sig att hantera Bastion, men den får... Lucy har bytt ett visst till McCree. Bastion död. Bra, vi har en, vi har vår lilla ninja pojke tillbaka här, men ja. Fan, jag trodde jag fick honom. Gjorde jag inte. Jo, nu fick jag. Jag är bakom dig. Go! Och död, därför att jag blev pinnad bakom Reinhardt. Alltså, jag blir lite... Lite för... Bastion död igen.
Jag blir lite för självsäker när jag inser att jag har ett närstridsvapen. Sen inser jag att man, bara för det så gör inte det mig bättre än mot den person som har ett bättre närstridsvapen. Aj! Vi behöver ta oss ner på contesting. Minion. Jag hade precis tänkt att säga, fan, jag överlevde rätt länge där. Sen så tog jag. Ja. Jag tror att det här blir en 1-1 såvida inte vi verkligen kan ta den i sista sekunden. This fight is not over yet. Och jag tror att vi misslyckades med det. Hårt. Eller? Fan, don't keep me on the fence. Sweet. Oj, oj. Nu jävlar, nu gäller det. Ja, alltså. Defend the point. Hejsan! Du vill ha min ultimate, märker jag. Jag blev plockad av Widowmaker som befann sig lite högre. Nej. Justice all over me. Fan, jag blev plockad av Widowmaker igen. Widowmaker ligger rätt bra till. Och vi har faktiskt... Jag byter till Pharaoh och hoppas på att vi kan plocka Widowmaker i tid. Inte för att jag tror att vi kan det, men... Widowmaker fick mig, men hon är nere på typ 10% HP nu. Tack så mycket. Fick Widowmaker. Så jävligt bös. Soldier nere. Fan, granater regnar ner över oss. Fick honom. Den där lilla... Jag vet inte vad han heter, men... Granatkastarkillen. Yes! Sweet! Båda var 99-99, alltså. Play of the game. Det där ger jag faktiskt Widowmaker, för det var bra spelat av Widowmaker. Börjar med en miss. Följer upp med ett. Okej. I guess. Epic. I always hit my mark. Bikes and nose. Jag fick silver healing. Awesome. Jag fick en lootbox. Good stuff. Ja, alltså om jag bara kunde få en summer lootbox så att jag kunde få 3 kronor skinnet för... för Torbjörn, så hade det varit mycket bättre. Tråkigt, men det är inte så det här spelet funkar. Nej, jag vet. Jag försökte påpeka det för Overwatch Twitter i morse. Aha. Allt de gjorde det var mer eller mindre att tillbe RNG-gudarna till mig. Eller åt mig. Mm-hmm. Jag tror att jag kör Soldier 76. Men Summer Lootboxes kan du inte ens öppna nu. Du kan inte ens köpa dem än. Nej, jag vet. Kan inte köpa, kan inte få, kan inte öppna.
Utan det handlar ju om, det handlar ju om vissa tema-events. We're all soldiers now. Eller vänta, det... Vi har en kille som heter Angry Monkey som inte fick spela Monkey. Får se, vi har inga defense heroes. Du vet vad det innebär, va? Try not to get yourself. Fan! Angry Monkey bytte precis till Bastion bara för det. Ja, vi har ju Torbjörn också. Jag tror jag kör Tracer i sådana fall. Jag har inte kört speciellt mycket Tracer alls. Annars om du vill testa Widowmaker så är det en rätt bra karta för det. Alltså jag tycker inte... Är det någonting jag har lärt mig i det här spelet så är att jag tycker inte om någonting som skjuter långsamt. Jag vill ha liksom rapid fire på min repertoar. Därför att jag missar fan hela tiden med saker som sniper shots. Och visst, det skulle kunna vara så att jag kan, vill öva upp mig på det, men... Jag tror jag fick Tracer. Spelar Tracer, fick Tracer. No. Oh, pretty fun now we start. Awesome. Haha, vi har den här flanken. Åh, jag sprängde mig själv med min egen ultimate. Hohoho, 1v1 Reaper, get right! Alltså det är rätt imponerande att jag lyckas spränga mig själv med min egen ultimate faktiskt. Jag är på väg, lik doktorn i... Okej. Men barnen behöver vi hjälp. Till Valhalla! Ja, ah, ge inte in när du är jättelåt där. Oh, Jesus! Jag kan ta ut igen, just där. Vi har Crazy Cat Lady, lobbar granater från tornet där nere. Uppe. Ah, shit! Reaper. Fick honom. Mm. Jag dödde Reaper. Och så dör alla på en gång. Japp. I was eliminated by Angry Monkey, men vänta, Angry Monkey på vårt team. We're losing the objective. Yeah, Angry Monkey var på vår sida, ja. Och man kan inte göra damage på allies. Han lyckades på något sätt. Fan! Jag hatar verkligen... Jag har glömt bort vad killen med granaterna heter. Men jag växlar mellan att vilja spela honom och bli fullständigt frustrerad över allt han gör. Alltså han gör mycket damage, men hans granater är dodgeable. Jag vet. Men jag spelar inte riktigt på en nivå där saker är dodgeable. Spela Tracer, you better dodge shit. Du är squishy som fan, inte särskilt låtande. Jag vet. Där, jag fick någonting som inte var mig själv med min ultimate bomb. Alltså jag behöver dessutom vän. Åh fan också. Junkrat's ultimate. Hans lilla hjul.
För man hör honom. Det är väldigt mycket audio cues i det här spelet som är väldigt viktiga. Jo, det har jag valt mig vid. Jag har, efter all min tid Rainbow Six, så har jag lärt mig hur audio cues verkligen är viktigt. Fan också! Jag och McCree bestämde oss för att anfalla Bastion precis då Bastion drog sin ultimate, vilket inte var den bästa timingen. Jag fick tanken där uppe i alla fall. Men problemet är att vi har inte riktigt lyckats hantera. Och spelar inte särskilt koordinerat. Jag tror mycket är på grund av att vi inte har någon tank. För så här, när man har en tank så blir det väldigt naturligt att man håller sig nära den tanken. För att jo, tack. Framförallt om vi har liksom så här, typ en tank och Lucio, så blir det väldigt, väldigt naturligt att man... Så om man har ett okoordinerat lag borde man välja Lucio och bara se hur allt ändrar sig. Men Lucio och Reinhardt typ. Kanske den kombinationen vi ska spela då. För då är vi liksom centret på liksom. Centret av vårt lag liksom. Åh, oh, fan också! Ah, du, jag hade healing. Jag kommer rädda dig precis. Okej, okay, så jag dog av min egen bomb, men inte killen som hookade mig av någon konstig jävla anledning. Det känns jävligt konstigt om jag ska vara helt ärlig. The payload has reached the checkpoint. Nej, jag tänker inte göra det bara för att du skriker det. Är det uppfattat? Oh shit! Ja, fan också, jag hoppade fel. Jag trodde att... Akta dig, det är tjockt med folk. Akta mig för det är tjockt med folk. Ah, typiskt, jag lyckades inte ta mig ut. Om det kommer rip tight där igen. Till Valhalla! Oops. Om jag har lite tur så fick jag play of the game där. Men det har jag antagligen inte. Varför skulle du ha tur på den punkten? Ganska svårt att play the game som Mercy. Jag tror att det är ännu svårare att play the game som Ana. Oh, fuck! Jag lyckades hamna precis utanför deras spawn. Yes! Fick bomben i... Någon tycker inte om Bastion. Jag tror redan att Bastion sitter just nu i deras... deras spawn bakom deras sköld och skjuter. Jag vet inte ens om det går, men... Eller har... Ja, vi har också en Bastion. Det kan... Enemy contact. Don't bother writing back to them, just win, and that will be how we write back to them. Alltså säger jag det och sen så rusar jag rakt in i bastion. Nej! Jag fucked up! Alltså med två bastions på den här kartan så är en bastion play of the game oundviklig, det vet du va?
Ja, jo. Och det kommer bli en halvdan Bastion play of the game. Det kommer inte bli en bra. Jag hade en play där jag restade, återlivade tre pers och följde direkt upp med att gå fram och döda en av deras killar. Men det är ju mycket möjligt. Jag hoppas på att det blir play of the game, därför att det vore i alla fall vettigt. Fick det att Bastion. Har du det där? Jag försöker heala dig här. Förlåt. Förlåt. Jag håller precis på att vänja mig vid att jag faktiskt kan dansa in och ut så här. Aha. Men det viktiga är, så fort du tar damage, då kan du ju rewinda och få tillbaka ditt HP som du förlorade. Hade du koll på det? Ja. Yes, bra. Jag tror vi har det här. Yes, det har vi. Det var en bra match. Började lite slarvigt sådär, men vi lyckades till slut klara av det. What did I tell you? Vi får se om han dödade något i alla fall. Ja, oh, det var här. Det var när jag och den andra personen. Det var en double kill, what the fuck? Fucking sems. Fucking garbage. Table flip, Bastion watch. Jag förstår faktiskt att du är upprörd. Jag skulle också vara det faktiskt. Nej, men ni som... För det första så här. Få kills av Mercy är lite så här. Det händer inte riktigt. Det händer inte riktigt. Och sen följer man upp med... Liksom, så följer man upp med... Alltså så här, fet ulti följer upp med kills. Det är liksom, man gör det man ska, right? I will protect. Nej, vänta. Vart är han nu då? Jag hade tänkt att jag faktiskt skulle pröva honom bara för det. Där, Junkrat. It's a perfect day for some mayhem. Jag vet att han är bättre i försvar, men... Ofta så gäller det bara liksom... I många försvarspunkter så står de och hänger någonstans. För att försöka liksom... Vi är fortfarande waiting for players fasen. Vad jag tror Junkrat, jag kan stöva mig mest på hos Junkrat. Det är sådana fall att... Vänster sida. Vad sa du? Vänster sida. Ja. Det är den totala bristen på... vi hade inte tillräckligt mycket... Nej. Unavailable while in a group. Vi kan tydligen inte quickplaya som grupp. Okej. Okay. Jaha, han hoppade av så... Okej. Okay. Vad är det du stör på med Junkrat? Att jag inte har direkt line of sight. Det vill säga att jag behöver wobbla granaterna. Visst, det är bra area damage, men det går liksom inte att skjuta på någonting som befinner sig framför dig. Ja, du, så du ska göra snarare. Det är, hålla du stänger upp din trap på en flank. Och sen så står du bara lobbar in granater i liksom det området där du räknar ut att de typ står. Vi får se om jag spelar Junkrat eller inte. Sen så ber du till RNGesus. Ja. Precis. Sen får du upp massa ultcharge och efter att ha fått lite kills och grejer. Och sen så kan du använda din högerklickgranatgrej. Som du lägger på marken. Den kan du ju typ flyga framåt med. Så kan du flyga iväg och komma runt på någon flank. Ställer en bit på flanken. Och sen startar du din ulti. Glider in, dödar deras Mercy. Och sen plötsligt så... Vi får se hur vi gör. Jag tror att jag kör Pharaoh istället. I will protect jag känner mig lite så här att... Jag kanske borde hålla med någonting jag faktiskt kan. Eller vänta, vi är bara i skirmish. Fan. Ja.
enemy in my sight. Hold up. Alltså, luftdueller mellan olika pharaohs är jätteroliga. Oh, no, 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 no. Vad? Jag har dem nästan. Kom tillbaka till det här tornet. Sorry, jag stal din kill. Oh, fucking hell. Nej! Han snickade upp bakom. Ah, typiskt. Den skulle precis landa på ett ställe, men never mind that. Ja, nu är bättre att få ett riktigt game. Ja, jag håller med. Jag vet inte, jag gillar inte alls det här med skirmish-skit medan man väntar på game. Jag tycker att det ska vara någonting frivilligt. Ja, men du kan opta ut från det. Men det verkar som att man får det ibland i alla fall. Jag vill mycket hellre ha att jag kan tabba ut, surfa någonting och sen så blinkar spelikonen när liksom matchen är redo. Och bara, bra, då kan jag tabba in och så kan jag köra. Ska jag köra tank, tycker du? Eller? Ja. Alltså jag skulle kunna köra... Vad tror du om Reinhardt? Jag vet inte vad jag tycker om Reinhardt. Vi kan pröva. Justice will be done. Vad behöver jag veta förutom slå folk med den stora klubban och hålla upp barrier field? Du kan chargea framåt med... Och pinna ner fienden. Mm. När du chargear framåt, om du trycker på V och D... Ska du köra... inte nödvändigtvis Mercy, utan... Jag kör Lucio. Ja. Jag är ganska snabbt på Lucio, ja. Men... För du kommer ihåg vad vi diskuterade förra matchen, ja. Eller hur? We need to find you some new tombs. Hey, Salute! What's wrong with the classics? I love Hasselhoff! Have you heard Nightrocker? I alla fall, när du chargear framåt så kan du trycka på V och D, när det är A och D, för att svänga lite åt höger vänster liksom. Yes, vi har fienden nu rakt utanför för övrigt. Four craftsmen blames their... 5, 4, 3, enemy at the gates. 1, attack on your side. That's the best you can do. I foresee great things for you. Okej, okay. Så snart kommer din barriär gå ner, så då är det bara... Time to fucking go, dude! Ah, typiskt! Jag trodde nästan jag skulle få Torbjörn. Jag följde efter dig. Kunde inte hela lite snabbare? This is not over! De är lite överallt här nu. Jag lyckades få ut en. Helt turkartan. Men jag tror inte Reinhardt är riktigt vart min specialitet ligger, om jag ska vara helt ärlig. Ja, det finns en tröja där uppe också. All right. Jag kommer upp med sköld. Enemy turret destroyed. Vi har Roadhog rakt fram. Vi har någon jävel som... Fan, Buffins missade det som en Roadhog. Nej, mig! Vad är Reinhardt Saltmet förresten? AOE med hammaren, eller? Det är ju en kon framför dig, så stunnar du alla. Alla hamnar på marken. Okej, okay, bra. Men om du gör det i en sköld, så händer ingenting. Check. Bra att veta. Sköld uppe. Vi har en sniper uppe till höger. Jag är frusen.
Nu är snipen här uppe. Det här är som... Det här är, för, det är, för, det är första gången jag möter mig och jag börjar förstå att folk inte är så förtjusta gärna. Ja, jag är förtjusen igen. Fan också. Jag och Reinhardt matchar inte. Så enkelt där bara. Det är så. Eller det kan vara för att jag inte är så van vid tankrollen. Att det är... Det är liksom min roll att verkligen bara soka skada och vara så up in their face som möjligt. Fan också! Jag använde ultimate men det verkar inte ha riktigt funkat. I alla fall, det verkar inte ha funkat på det sätt jag hade hoppats på. Ja, vi backade inte upp dig tillräckligt, så att det blev... Ja, sweet. Det bästa är nästan om vi kan få en... En bastion ovanpå. En bastion som står på den. Sådär, nu fick jag mig. Sniper till höger. You want me to put the hammer down? Fan också. Jag är död. Vi drog precis lite för sent. Så drog... drog både jag och Zenyatta våra ultis. Och de är nästan samma sak. Min ger ju extremt stor heal-barriär. Yes, min barriär kommer falla när som helst, tror jag. Så, barriär upp igen. Eller död. Jag dog randomly. Ja, jag dog också. Träffet dålig på den här hjälten. Jag byter D.Va. Jag vet att D.Va egentligen inte ska vara ensam tank, men fan. Jag klarar inte av Reinhardt. Han är inte min sorts tank. Hey, don't stop. Let's get it moving. Ja, vi fixar det. Egentligen borde han inte flytta. Alltså, jag får solstryck som D.Va också, så det är inte så att någonting ändrades. Gripperle! Lever du fortfarande? Jag lever. Det är här. Ja. Vi har ingen mech. Shit, alla dör i den här lilla klyftan ovanför alltså. Ja, det är på vår kollekt sammanfattning. Så jag fick tillbaka min mech. Att det var... Ja, bakom oss. Slide bakom oss. Han drog i sin ultimate. Ja, du är jättelångt framför. Jag vet, jag... Fan också. De var lite snabbare än vad jag hade väntat mig. Nej, jag byter tillbaka till Reinhardt. Ja, okej. Vi har verkligen... Vi behöver den sortens tank här, alltså. Kanske. Eller Monkey som initiation. Så, nu har jag Soldier som kan agera bakom min sköld. Nej! Fan också! Jag körde mig själv rakt ut ner för en klippa när jag trodde att jag skulle fånga crossover.
kick. Till Valhalla. Yujin no ken wo kure. Turret detected. Stop. Japp, vi har förlorat där. Inte så mycket att säga om saken. Play of the game. Såklart. Det var i alla fall inte Bastion. What? Du såg att vi var lite för sena med det där, eller hur? Ja. Men den där soldiern, jag fattar inte vad han gjorde. Han bara stod och chillade och bara, jag healar. Det är en bra idé. Och sen så bara, men det är en sniper där bredvid dig. Bara, jag vet inte vad han gör. Jag tror inte det är lönt att behålla laget, så vi hoppar iväg utan dem. Ja, vänta, har du dem? Nej, vi är tillsammans. Ja. Okej. Okay. Vi kör inte mot samma personer. Prepare your defenses. Naja. Select your hero. Fnular. Eller tycker jag ska köra Torbjörn istället för Bastion? Jag funderade nästan på att backa upp dig med Torbjörn. Men spela vad du vill ha. Jag väntar lite med att kolla. Jag kör Torbjörn så att jag har lite roliga saker åt Torbjörn nämligen. Okej. Okay. Men jag kanske ska hoppa själv eller någonting sånt då. Vi har inga tanks, inga healers och few defense heroes. Låter ju vettigt, eller hur? Build them up, break them down. Mm. Men nu har jag en sköld som jag kan sätta upp framför dig, vart du är. Yes. Och av den anledningen så har jag förberett mig. Okej. Okay. Reyes should have cleaned up the deadlock gang. Vad ska vi ställa oss med? Ska vi verkligen försöka pressa dem redan out of the gate? Nej, du får välja vart du vill se skölden, så hänger jag på där helt enkelt. Ja, men okej, vi kör framåt då. Vi skulle kunna ta här inne. Här. Om du sätter den typ här någonstans. Jag ska bara dekorera. Så, nu. Jag är inte Bastion, jag är Torbjörn. Jag trodde jag var Bastion där ett tag. Jag har inget scrap heller, så... Nej, ja, men du kan bara ta hammaren och börja banka på det. Du behöver ingen scrap för att uppgradera. Så, uppgraderar. Skölden är borta. Scrap. Vänta, vi har ingen healing på laget. Det verkar inte bättre. This might be a problem. Alltså, vi har en kille som har AFK. Jag är död. Och en av våra spelare stack. Jag tror det är dags att spela någon YOLO-hjälte så att du har kul tills vi losar. Jo, jag tror också det, att jag skippar Torbjörn och byter till en DPS. Jag har bytt till Apan. Be my guest. I foresee great things for you. Sniper, my turret! Jag blir instant snipad som en stackars apa. My turret! Wind ass night.
Yes, jag är jättedöd. Jag kör Farah istället. Är det bara jag eller har de tagit payload mycket längre än vad vi gjorde på bara någon sekund? Jag är inte ens säker på att jag är på väg åt rätt. Apan är rätt schysst alltså. Alla de där pesky snipers och grejerna. Man bara hoppar liksom YOLO in bakom deras linjer. Och sen bara... Nu ska ni dö. Man behöver inte ens riktigt sikta hans tactical cannon liksom låser on to people. Sniper detected. Så, nu börjar vi göra lite skada här alltså. Sådär, mycket bättre. Det är inte alls bra. Min titel kan verkar inte vara gjort för att döda tanks. Nej, jag tror att den snarare är gjort för att hjälpa dig agera tank. Det är lite som... Ja. Döda squishies. Jag befinner mig här i skottduell med några snipers som inte riktigt är tillräckligt bra för att plocka en flygande faro. Så de verkar lita sig på att gömma sig just nu. Död åt Kentaurer. Justice reigns from above. Åh, jag wasted an ultimate. Tack så mycket. Jag överlåter snipers åt dig, så tar jag resten. Här kommer de. Monkey man. Monkey see, monkey do. Ta eldgivning. Skicka raketer åt ditt håll. Alltså, Pharaoh. Jag tror att jag har en ny favorithjälte i henne. Jag menar, hon kan flyga, hon har raketer. Hennes ultimate är lätt att förstå. Vilket... Oh! De plockade in en Bastion och jag plockade honom direkt. Kom igen! Jag lever dessutom fortfarande, vilket innebär att deras... Prickskyttar är inte världens bästa. Sen så har jag också en väldigt privilegierad plats. Oh, där dog jag bara för det. Deras granatkille fick mig till slut. Han hoppade upp där med en fälla och skickade en granat rakt på mig. Men herregud, what a good run. Vi behöver bara stoppa den lite till så. Jag ska bara hitta ut först, tänkte jag. Inte lätt ibland. Åh, så plockade de in en egen liten faro. Jag fick den lilla pretendern. Tactical visor ready for deployment. Justice reigns from above. Jag vet inte riktigt om den här killen har lärt sig det, men hans hagelgevär är väldigt dåligt på avstånd. What? Tiden kan man döda apen med ett samurajsvärd. Ja, har inte du hört de gamla legenderna från samurajtiden?
De åkte över de sju haven, importerade aper. Okej, nu har jag hamnat jävligt off position här. Och jag blände precis min escape. Fan också. 60 seconds remaining. Var är fiendens? Där är inte fiendens Pharaoh, men det är någon jag borde döda. Så. Där är fiendens Pharaoh. Fick du pretenden eller? Nästan. Ja, nu fick jag honom. Jag fick credit för det också. Squash him. Här kommer de. De har ett försök till. Ah fan, nu fick han mig. Jag måste ha verkligen. Oj, jag visste inte ens att Handrow kunde klättra på väggar. De har overtime, men jag tror att vi kommer klara det här. Nej! Nej, nej, nej! Jag ramlade av kartan! Stop the payload! Uppfattat. We will stop the payload. Ja, oh, det är det Barras eller vilken det är. Ja, hon kan knuffa folk. Ja, hon skjuter någon sån här miniraket som verkligen knuffar bort. Yes! Den är jättebra. Good game! Victory. Amazing. Det kommer bli en Bastion. Bastion play of the game. Play of the game. Nej! Tydligen inte. The Golden Soldier. Det blir en match till för mig. Sen får jag nog, måste jag nog syssla med annat. Jag har en deadline vid mitt post som jag behöver. Get the fuck on with it! Står du skillar? Ja, ah, nej, det är inte en upvote på den. Nej. Du får Jesus. En upvote. Det där var bra. What the fuck? Ibland undrar man liksom, jag bara, vänta, hur dåliga är de här snubbarna vi lirar med egentligen? Du vill inte veta. Ja. Ah. Jag dödar sjukt många med den här apan alltså. Som Torbjörn hade jag inte så där jättebra. Men som Farah. Alltså jag märkte med apan att motståndarlaget, som du märker med vårat lag, folk är utspridda hela tiden. Ja, och det var de här absolut. Så fort squishy people är utspridda, jag tror jag går apan igen alltså. Gör så, jag kör Pharaoh igen. Low team damage. För så fort de här utspridda filurerna, så fort de utspridda filurerna liksom är squishy, well, då kommer de bli ägda. Du bara skickar några raketer åt deras håll liksom. Ja, men inte bara det. Alltså, min tickle cannon gör liksom, visst, den gör inte jättemycket damage, men den gör kontinuerlig damage och jag är alldeles för köttig för att de ska liksom kunna klara av det enkelt. Kunna döda mig ensam. Det är liksom, de måste vara flera mot mig för att jag ska kunna dö. Så länge jag hoppar på dem liksom, så är jag bara såhär, well, en stor arg gorilla ovanpå dig. Lycka till, grabben. Ja, men precis. Jag hade tänkt att hoppa ut på sidan och så fort som möjligt engagera. Jag har fortfarande inte fixat en vettig spray åt Farah. Put your security in my hands. Farah? Ja, jag vet inte. Man har ingen högerklick med den här. I lost many good soldiers here. Oh, let's fucking go. Capture objective. Det. Jag tar mig upp på rymdbåten. Ah, de var inte där. De har etablerat. Jag har lyckats störa deras blockad. Åh, titta! Apa!
Ah, oh, shit. Nej, jag blev skjuten. Blev du skjuten i det här spelet? Av Sony, så det är därför jag säger att jag blir skjuten. Och så upp som en sol. Och sen så undviker vi hela ner som en pannkaka delen, okej? Okay? Där fick vi några stycken. Då tar vi det här stället. Vad var det du sa om gorilla? Gorillan fick en raket i huvudet. Åh, titta! Ja, som sagt, det var en ensam gorilla mot fyra pers. Varav en hade en granatkast eller raketkastare. Ja. The fucking rocket launcher. Jag hörde att det var en rocket launcher som tog koll på Harambe. Nja, nja. Det var lite... Jag har väntat i, vadå, 1,5 år med att köra ett Harambe-skämt. Det var dags nu. Jesus. Thanks for the assist. Rockets rain down from above. Åh, oh, den där skölden kommer bryta precis då jag kommer få min ultimate. Det kommer bli jättebra. Fucking off the point. Det där var bara dåligt. Jag wasted min ultimate väldigt mycket där. Okej, okay, så en McQueen bara står och rusar framåt. Jag tror att McQueen trodde att jag skulle köra min ultimate där. Jag bara veva på forever. It's noon. Oh god, no. Jag tror jag håller mig här uppe. Det var ett bra plats att stå på. Jag tror att jag behöver falla tillbaka och bli lite helad. Ja. Tactical visor activated. Jag tycker mig se en eventuell bastion där. Nej, det var D.Va. Det var D.Vas mäkt som jag missförstod. Den tog mig. Vet du hur Youngblood funkar? När man dödar honom så blir det en massa granater som faller av honom. Jag är död. Jag dog av dem. Ah, det var en soldier som aktiverade sin ultimate och plockade mig. Back in action. Det är lite kul att försöka hitta vettiga ställen att stå och skjuta på. Problemet är bara det att jag har inte så mycket fantasi, så jag ställer mig bara på samma och regnar raketen tills jag blir skjuten. Jag kanske borde lägga av med det. Kanske röra lite på mig istället. I will not fail again. Bastion. Jag kommer ha min ultimate när som helst. Jag behöver vara så... Aj! Min ultimate var wasted där igen. Attans. Attans din bit. Vi har i och för sig gått om tid, men just nu verkar vi ha förlorat lite av vår cohesion. Det är 2-2 just nu. Mm.
undan. Och bara för att springa rakt in i en granat. Alltså, han står verkligen bara där och lobbar granater rakt över. Ja, jag dödade honom. Ja, bra det. B är contested. Nej, jag vet inte. Jag känner någonstans att jag måste skrika bye eller någonting till resten av mitt team så fort jag kör liksom. Men... ja. Okej, då. Jag försökte med honom lite mer aggressivt. Okej. Det fungerar inte alls. My team needs me. Everyone group up with Winston. I say again, we group up with Winston. That's the big fucking ape. Ni har röjer upp bland de där squishiesna på splanken. Då är de väldigt fokuserade. Problemet är att vi måste skjuta ner. Vi måste skjuta ner den där bassen. Han bara sitter där och pepprar ju liksom. Quite. Och jag vet att det är mitt jobb, men det blir lite svårt när jag inte får några fria eldvinklar. Nej, jag är död. Jag börjar undra om inte ett... Jag byter till D.Va. Så kan jag alltid hoppas på att hoppa in och dansa lite. Nu är det bara en massa tanks ju. Ja. Jo, fast vi har en soldier. Vi hoppas soldier skjuter ordentligt. Okej, men då byter jag tillbaka till en DPS efter det här då. Faktiskt är det så att så här, jag håller på att switcha mycket mellan jättar också. Du förlorar ju din ult charge varje gång. Ja. Det där var inte bra. Jag lyckades springa rakt in i 5 respawnade hjältar. Tactical visor activated. Drop the beat. Affirmative. Suiting up. Yep, det där gick inte alls. 60 seconds. Yeah, this is a tracer. Vi har en. Jag kommer. Behöver healing. Vi fick det. Victory. Förtjänt, om jag får säga det. Men... Jag vevar! Jag vevar! Jag hoppar in. Jag börjar veva. Ja, givetvis. Vem annars? Jag tror att det var Bastion som stod och sköt medan jag vevade. Men, I don't know. Ja, det var det. För en gångs skull så kan jag nästan tyck... Maybe there's a monkey on the point. För en gångs skull tycker jag faktiskt att den där Bastion Play of the Game var värd. Ja, jo. Då såg man liksom, man såg också att det var en viss teamplay. Jag märkte inte ens att det blev healad. Och man bara, yes. Fan nice, mercy. Well, så, då ska jag ta en titt på mina lootboxes bara, så... Ja, så är vi... Sen så är det faktiskt klart för mig ikväll. Ja, du, jag ska jobba imorgon också. Lite currency, nice. I
Yay. Då kan jag i alla fall investera lite i saker till... Torbjörn? Nej, inte Farah faktiskt. Jag har redan det jag vill ha till Torbjörn, nämligen förutom 3 kronor skinset. Men jag hade tänkt att jag kan köpa... Jag gissar. Jag är lite osäker, men jag gissar på att det funkar så här. Att... Eller... Vänta nu. Det jag hoppas på, det är ju att skinsen ska bli available liksom ett år senare. Mm. Men det kanske de inte blir. Jag vet faktiskt inte. Jag uppfattade som att det var en grej kopplat till olympiaden. Lunar lootboxes, summer game lootboxes. Put your security flying the friendly skies. Och det är Halloween. Plane rocket jump flying the friendly skies. Nu blev jag väldigt osäker här. Jag vet inte hur det funkar, men jag är inte övertygad om att de kommer tillbaka. Jag trodde att det här var ett postskin, men Lunar Lootboxes är tydligen kinesiska nyåret. Ja, det stämmer. Blizzard har varit väldigt duktiga med att följa det. Så RIP. Japp. Men ha det så bra. Det var riktigt jävla kul att spela med. Yes. Well played. Well played.